Lika gammal är Ola Eifrén från Stockholm. De var i delad ledning inför dagens avgörande i 125-klassen. Att just de två skulle vara med och slåss om SM-guldet var väntat. Men inte att 22-årige Andreas Dug från Uddevalla skulle vara det. Europamästare 94 som var nära att tvingas ge upp en mycket lovande karriär. Jag åkte på en cancertumör i halsen. Du var riktigt dålig länge. Ja, jag var sängliggande i närmare 6-7 månader och var borta i krossen nästan 1,5 år. Så att, det har varit tufft att komma tillbaka. Mycket, mycket jobb. Själv så trodde jag att det inte fanns möjlighet i världen när jag låg som mest sjuk då. Men det sparar mig hela tiden att jag blir bättre och bättre efter sjukdomen, och det är klart jag vill tillbaka. Det enda synbara minnet från sjukdomen är stödkragen han ibland använder för att skona nacken och halsen. Men den var borta när det var dags för det första finalhitet. Där Ola Eifrén visar klass på väg mot en klar seger. Men Andreas Dug kan bli tvåa. Fast Petri Järvele från Södertälje närmar sig bakom. Ni ser honom skynta där i svarta hjälmen. Strax senare tar han sig enkelt förbi Andreas som rullar i mål som trea. Och det visar sig att han får köra halva hitet med trasig växellåda. Jag fick åka på en växel och då blev jag så väldigt trött i och med att det studsade och far så på många ställen. Så att, jag är nöjd ändå. Medaljen är säkrad? Ja, nu är tredjeplatsen säkrad, så att, nu har jag bara allt att vinna, ingen tror jag. Strax upplösningen i den lätta klassen. Dramatiskt blev det även i 250-500-klassen när Mats Nilssons motor går sönder i första heatet. Så småningom tvingas Nilsson bryta och hela hans försprång försvinner. Och nu väntar ett ovisst andra hit med flera som kan ta hem SM-titeln. Nilsson med nummer 3 på cykeln tar starten före Peter Johansson med nummer 1. Men sen är det Johansson för hela slanten. En av de stora inom svensk motocross under 80- och 90-talet. Defilerar mot guldet. Nilsson från Malung klarar silvret. Bronset till Jonas Engdahl från Landskrona. Tillbaka till spänningen i 125-klassen. Ola Eifrén med nummer 2, just nu svensk mästare. Och han har tur här när han inte dras ner när Daniel Thom faller. Men Eifrén är inte med i tätklungan där fram. Det är däremot Andreas Dug och Joakim Wanström, den tredje med guldchans. Dug attackerar Wanström. Och det ger så småningom utdelning. Dygd upp i ledningen. Och ska han rent av bli svensk mästare. Det kom över 4000 till Vikbanan idag. En alldeles utmärkt publiksiffra för en SM-tävling. Och publiken fick se en härlig kamp mellan Joakim Wanström och Andreas Dygd. Dygd som tröttnar. Så småningom tvingas släppa förbi sig Petri Järvele. Med nummer 18, Järvele, som nu är den enda som kan förstöra Wanströms gulddrömmar. Men Wanström behåller lugnet och blir svensk mästare. Ola Eifrén räddar silver, fast frågan är om inte årets bronsmedaljör är den största segraren av dem alla. Tyvärr ser de där sista 10% som fattas i träningen nu. Men nu den här medaljen? Ja, jag är oerhört nöjd alltså. Det är jätteskönt. Jag trodde jag faktiskt skulle koppla greppet till sista hitet, men de var för snabba. Jag tog ut mig för mycket, så att det blir 10 sista % träning nästa år.